Vad gör du? När sov du sist? Shh, käft. Men Bella, vad har hänt? Ingenting. Det låter så i helvete där ute. Fan kan du bo här? Nu tar du din medicin. Du ser vad som händer. Jag är inte dum. Jag hittade tabletterna i soffan. Bryr dig om din egen skit? Hur jävla tar du din medicin? Vad fan tror du att du är? Du är ju sjuk. Jag vill bara hjälpa dig. Jag visste att du skulle bli som farsan. Förlåt, Bella. Det var inte meningen att du skulle bli så här. Så kører du igen. De som mennesker. Hvornår holder det op? Du bliver simpelthen nødt til at bruge din weekend på at udføre sit arbejde ordentligt. Det er mig, der samler op efter deres dovenskab. Det er min belønning. Særlig er de arrogante. De skal arve jorden. De sidder og skummer fløden fra mit arbejde. De tror, at de er bedre end mig. Deres tid skal komme. Det skal jeg nok sørge for. Sådan går det for dem, der uretmæssigt skaffer sig fortjeneste. Hur var det igår? Bra. Vi drack ganska mycket. Hur är det med Harry? Ja, bra. Inte mycket nytt. Jag går och tar en dusch. Okej. Okay. Gumman. Ja, jag kan gå ut och köpa. Jag går ner och köper. Men kom igen nu. När fick du ligga senast? Härligt. Du är inte guldmunk? Jag vet inte. Orkar hålla koll på sånt. Jag bryr mig inte. Jaha, vad skönt. Lyssna, alla! Linus här är guldmunk! Har du testat internet? Ja, alltså inte YouPorn utan typ Victoria Milan. Vadå, inte det den där sjuka sidan där man ska vara gift och vänsterprassla? Den där sidan va? Det finns en bryd där som är så jävla på. Typ värsta stalken. Man lägger inte upp bilder där man ser hur man ser ut. Hon vet bara lite om vad jag jobbar med och lite sånt.